Tjena. EUs viktigaste bedrift är, menar jag, att introducera ökad brottslighet i Västeuropa. Absolut. Och om du vill förstöra ett samhälle, då är det troligen det mest effektiva sättet att göra det på. Du ser till att brottsligheten ökar i samhället. Det moraliska förfallet ökar. Jag har jobbat som egen företagare i över 30 år här i Stockholms södra förorter och åkt runt mycket. Och på 80-talet så besökte jag ofta norra Botkyrka. Och då funkar det där ute. Det var ett ganska schysst centrum, mycket butiker och så vidare. Och jag kunde fortfarande göra jobb i Fittja utan problem. Idag är det absolut inte på det sättet. Man ser liksom hur livet har dragit sig ur de här områdena. Och det är framförallt butikerna som försvinner. Hallunda centrum är bedrövligt att se idag. Och i norra Stockholm så har vi Husby som är aktuellt för att företagare, butiksägare, restaurangägare jag tror att idag stänger som protest mot den ökande brottsligheten och för att staten inte gör någonting. Jag lyssnade på en polis, jag tror att det var igår, han blev intervjuad och han sa: vi var inte förberedda på det här, vi hade inte organisation, jag har inte organisation för att klara av den här. Man pratar ju om att brottsligheten har ökat så mycket. Det är så mycket brott. Man klarar inte av det. Så om du är företagare idag eller funderar på att etablera en butik någonstans, du tänker inte på de här områdena. Och butikerna är ju så viktiga för en stadsdel, en förort. Det blir bara en sovstad. Ja, så det är ungefär som om du hade en infektion i en fot. Du måste ju hantera infektionen, få bort den. Annars så lär du förlora foten eller kanske hela benet. Och svensken i allmänhet, den stora majoriteten är medvetna om det här. Vi ser ju det. Folk åker ju inte till Fittja när de ska julhandla. Eller fundera på att köpa en lägenhet i Husby. Det är ju så. Livet drivs liksom ut från området. Ja. Och EU är en stor del i det här. Det är tack vare EUs politik som vi ser den här ökningen av brott idag. Ni vet ju hur det ser ut. Så att, och ibland tänker jag alltså att det är planerat, det är en strategi för att rasera samhällen. Jag menar, om det var så att de märker, men här funkar ju inte. Vi måste ju ändra oss. Folk blir otrygga. Brottsligheten ökar. Oj då. Och så ändrar de sig. Och tänker om. Ungefär som när man gör ett misstag. Och man tänker, fan oj då, det där skulle jag inte ha gjort. Nu ska jag göra på ett annat sätt. Men det gör inte EU. Så jag tycker att det är nästan tydligt att det här är vad de vill. De vill att brottsligheten ska öka. De vill att otryggheten ska öka. Jag kan inte se det på ett annat sätt faktiskt. Om de inte bara är totalt jävla korkade, tjurskalliga och tänker att vi har aldrig haft fel och kommer aldrig ha fel. Ja, resultatet är i alla fall bedrövligt. Så Sverige måste ut ur EU. Absolut. Och våra EU-vänliga politiker måste röstas bort. Det måste ske.
det är intressant också, eller absurt, att de som vill prata om den här infektionen i foten, de blir förlöjligade, kritiserade. Det är ungefär som du skulle gå till doktorn med din infekterade fot och säga, jag tycker att det här ser illa ut, jag behöver hantera det här. Så säger doktorn, ja men du har ju en annan fot, den funkar ju. Varför tjatar du om den där infektionen hela tiden? Kan jag inte prata om din goda fot? Läkaren säger det. Så pratar han om att det finns så mycket bra fötter överallt. Massa bra fötter går omkring på gatorna. Och du tjatar om din infektion. Okej. Men, kom ihåg. Det här är min insikt från ganska nyligen. Vi är i majoritet nu. Vi som vill snacka om den här infekterade foten. Vi är i majoritet. Vi som är medvetna om problemet. Det kan se ut som om vi inte är det, men vi är det definitivt. Jag träffar folk dagligen, som sagt, och medvetenheten om problemet är skyhög. Man häpnar faktiskt. Och jag ser det också på sociala medier. Så att, som sagt, det kan se ut som om de här tankarna som cirkulerar i media är i majoritet. Men det är absolut inte så. Det är en minoritet av folket som tänker som de här galningarna, ska jag väl kalla dem, i svensk etablerad media. Så kom ihåg det nu. Det kanske inte är verkligt för er, men för mig är det det. Vi är i majoritet. Stor majoritet. Folk som har fattat. All right. Tjena.